Ska ni ut och krusa ikväll nu? Ja, det kan det bli. Ja, det var det och kört där förra morgonen också. Ja, det har vi gjort. Ja. Thank you.
Yeah.
sitter här i mitt fönster. Där har jag ljuset klockan tre. Men nu klockan står stenarna, inte bara träd.